Okej, nu börjar vi. Välkommen tillbaka. Rymdgeometriska kroppar. När vi pratar om rymdgeometriska kroppar så pratar vi hela tiden om tredimensionellt, som kan rymma en volym, heter den. Det finns olika figurer och de har naturligtvis olika namn. Det första, om ni ser att sidorna är rektangulära, men de är inte regelbundna, till exempel den här och den där. De är inte lika långa allihopa. Eller det kan vara att de kan vara lika långa. Då heter det prisma. Det finns olika prismor då. Det finns femsidiga, tresidiga och sådana. Och sen, ett speciellt fall för en prisma heter rätt block. Det är nästan, den här är också en prisma, men skillnaden bara är att det är regelbundet, det finns ingen som sticker ut på något sätt. Och sen, ett speciellt fall för rätt block heter kub. Och den som är viktigt med den här är att varje sidolängd är likadana. Det spelar ingen roll vilken sidolängd skulle vi mäta, så det är likadant. Då heter det en kub. Burkarna som vi dricker, din läsk till exempel, läskeburk heter en cylinder. Ni använder cylinder i kemisalarna och fysiksalarna också. Och sen om det är spetsig där uppe, men cirkel där nere, eller tvärtom, det heter en kon. Och där det är spetsig där uppe och månghörning som basyta, inte rund, men det finns hörn, månghörning. Det kan vara triangel, rektangel, kvadrat, hexagon och sånt. Då heter den, så länge det är spetsig, om det inte är spetsig så heter den prisma. Då heter den pyramid och klot, det är bollen som vi har, eller jorden som vi lever i. Det heter en klot. Och det första som vi ska bekanta oss är rätt block. Finns namnet här. Den här är sida, alltså borrlinje. Och den här är sidan som vi har sagt. Och den här. Den heter det basytan. Och den här är sidoyta. Den också. Den också. Och den här framme då. Och det heter en sidoyta. I ett hörn möts flera kanter, står det här. Så ett hörn möts flera kanter. Så den här är en kant och en kant. Det finns jättesvårt för eleverna att förstå mellan kant, hörn och sida och sidoyta. Men om man pratar om sidoyta, den här nu då. Pratar man om sida och den här. Pratar man om olika. Två sidoyta som träffas, så heter den kanter. Sen träffas man alla kanter, så heter den. Olika kanter, så heter den. Hörn då. Jättesvårt att förstå mellan den här sida och kant. Det är svårare för er, därför det finns ingen. Och sen hörn. Hörn kan vara det lättare att förstå, men kant är lite svårare att sida. Men kom ihåg, två sidoytor så finns det två. Det finns en sida. Och om man ramlar på den så blir det jätteont. Om man kan tänka på det sättet. Jag vet inte hur det kommer att tänka, men men hörn, när det finns flera kanter som möts då. Så det här är en kant, och den är en kant, och den är en kant.
så har vi en här. Så det finns i den här 12 kanter och 6 sidoytor.